hända. Jag undrar vad skulle väl hända om vaktmästaren plötsligt en dag kilar runt hörnet. Vem skulle hämta allt papper och skräp som ska slängas om vaktmästaren plötsligt en dag kilar runt hörnet? Och vem skulle fixa med posten och fika och röka om vaktmästaren plötsligt en dag kilar runt hörnet? Vem skulle sköta om ljuset och värmen i huset? Pengar till parkeringsvakten, listorna till firmafesten, nyckeln till arkivet, tipskupongerna till pressbyrån, allt snack med myndigheterna och skvaller och förtal. Hur skulle det om du vaktmästaren plötsligt en dag kilar runt hörnet? En lugn och stillsam man som just inte gör så mycket väsen av sig nog. Är väl det för sorgligt att han ska hållas kort, glömmas bort? Konstigt att tänka sig att en vaktmästare som alla känner och många gillar och alla behöver plötsligt en dag kilar runt hörnet. Konstigare ändå att en så viktig person har så dåligt betalt och knappast någon status och än mindre makt. Inte undra på att vaktmästaren plötsligt en dag kilar runt hörnet.